Vi behövde inte ljuga, eller vi var i vår sanning. Så vi var så rena i tanke och i känsla. Och vi använde inte språket som vi gör idag, utan det var tankeöverföringar. Så att vi var ständigt i kontakt med varandra. Mm. Och när jag går tillbaka till mitt ursprungliga mönster, då ser jag ju allting är uppbyggt av energier. Och då ser jag ju mitt ursprung som matchar alla andra som har det här energimönstret. Mm. Då sker det så otroligt mycket energiöverföringar. Så det som egentligen tar oändligt mycket tid att jobba upp på egen hand, det sker så snabbt nu när de här själarna börjar komma ihop.